Hej, jag heter Liv Akne Andersson och jag är journalist på Sydsvenskan. Men innan jag blev journalist så jobbade jag som kafferostare, kaffeprovsmakare och barista i Irland, i Köpenhamn och här i Malmö. Nu ska jag starta en kaffeblogg på sydsvenskan.se och det behöver jag din hjälp med. Min blogg ska heta Kaffeliv och jag ska hitta den godaste koppen kaffe i Malmö, Lund och Köpenhamn. Jag kommer att prova olika sorters rostningar, olika bryggmetoder och träffa trevliga kaffegäster. Jag gör kaffe på mitt sätt, men jag vill väldigt gärna veta hur du gör och komma hem till dig och provsmaka ditt kaffe. Skriv till mig och berätta om dina kaffehemligheter så hoppas jag att vi hörs. Adressen kommer här.